Men vi petar in någonting annat också. Mat kräver ju träning och träning kräver ju mat. Ja, och är det någon så, som är riktigt bra på träning så är det Maria och Mårten. Varsågoda. Tack så mycket till Peter. Nu har vi stått i 20 sekunder. Flåset börjar redan komma. Vi kanske stannar ett tag. God okay. morgon på dig. God morgon. Varför står vi och hoppar upp och ner på en stubbe? Idag ska vi träna utomhusträning. Vi kommer göra 4 övningar som kommer vara väldigt effektiva och smarta. 30 sekunder på varje övning och det här är den första, step up. Vad vill du få ut av steppen? Jag vill få lite puls och det märker vi att vi har fått nu. Ja, så någonstans, ja exakt. Man kan jobba långsamt, man kan ta en bänk, vad som helst som man hittar ute i naturen. Ja. Och det är ett perfekt sätt just att möta dagsljus, få lite D-vitamin och bli lite glad. Hur länge vill du att jag kör? 30 sekunder, men jag tänker vi sticker vidare till nästa övning. Jag tänkte, nu har jag gjort 30 sekunder. Men du pratade just om där D-vitamin, för att många har ju tryckt sig inne på gymmet nu under vintern. Men ja. Vad ser du för fördelar med utomhusträningen? Alltså fördelarna är jättemånga, vi skulle kunna lägga hur lång tid som helst. Men framförallt att möta just dagsljuset. D-vitaminen, det gör oss gladare, piggare. Någonstans att man kan träna var som helst och när som helst. Vi ska vara här. Ja. Så jag tänkte nästa övning ska vi göra en armhävning. Ja. Här kan man använda marken eller så använder vi bänken. Fixera axlarna. Andas fixera in. Axlarna? Exakt, vadå? Så att vi inte lägger dem här uppe utan ner. Ja. Så i rak hållning, andas in ner, andas ut upp. Och det är alltid viktigt att hålla tekniken i övningarna. Ja. Sen kan man jobba snabbare och man kan jobba långsammare. Men fortfarande 30 sekunder eller? 30 sekunder. Okej. Okay. Yes. Vill man göra den här enklare ja. Så kan man sätta greppet högre. Du fortsätter. Ja, just det. Så kan man sätta greppet högre upp, kanske på räcket. Vill man göra en jobbigare kan man sätta händerna i marken. Okay. Vi tar nästa övning nu. Ja. Vi ska stanna kvar här. Ja, jag måste bara ändra min klocka. Den skär in i handen lite. Men det är dumt. Så klockor kanske man tar av. Vet, ska vi jobba med en climber? Ena knät fram. Ja. Kommer vi flytta bak och flytta fram och alternera knän. Här håller vi bålen fixerad så vi inte tappar rumpan. Ja, är det det som är den största utmaningen här? Exakt, och spänt i magen lite grann här. Ja. Nu när vi känner att den ser så bra ut så kan vi öka tempot lite. Ja. Exakt. Det här är flås också, men det är även styrka, eller? Här kommer bålmuskulaturen, lite mage och sen såklart blir lite axlar. Ja. Så att just det här, att jobba igenom hela kroppen, det är det vi ska göra. 4 övningar. Vi kör några till. Ja, det gör vi. Och samma sak här, vill man göra en enklare så sätter man händerna högre upp. Vill man göra en jobbigare kan man sätta händerna, det behöver vi inte göra. Okej, okay, vi ska göra en övning till. Så vi ska sätta oss ner. Ja. Man ska ju städa bänken efter sig och det gör vi ju perfekt här. Jajamän. Så vi kan sätta händerna på bänken. Sug in magen lite vid naveln. Spänn till. Runda ryggen lite framåt. Ja. Normalt vill man ha bra hållning. Men i det här fallet ska vi ha lite krum hållning. Okay. Här börjar vi cykla. Och njuter av utsikten och solen. Exakt. Vad kan bli bättre än det här? Hälsar vi från fritiden igår då? Allting bra idag? Här sitter du, får gärna vara med. Här sitter vi och trampar. Spänn magen nu. Vi kan öka tempot på den här. Men du, jag här kan jag passa på att ställa dig en fråga. För att det är fantastiskt vackert, men det är lite kallt. Är det verkligen för alla eller är det bara för dem? Som... Det är för alla. Det finns inget dåligt väder. Det finns bara lite sämre inställning. Så att det handlar ju om att njuta av det man har. Men du, i måndag så var jag i Grundfors uppe i norr. Och där var det minus 15 på morgonen. Ja. Var drar du gränsen? Jag säger så här, man får väl klä på sig lite bättre. Men det är just så här, jag tycker att alla kan träna utomhus. Men vill man hellre träna inomhus, då kan man göra det. Ja. Men det gäller ju att anpassa träningen. Bästa träningen är alltid den som blir gjord. Så är det. Och det får sätta punkt för oss. Tack för inspirationen, motivationen och för flåset. Nu kommer vi städa bänkarna till då, Peter. Och vi tränar vidare. Innan vi tränar vidare. Ja, absolut. Exakt. Tack så mycket. Bra, Mårten. Nu kör vi. Ja, armhävning. Jag vill lite till, säger Mårten. Ja. Nej, nu måste vi tyvärr avrunda, säger Maria. Hörrni, titta på den här fantastiska maten som Tupac och Svea har lagat åt oss. 10-12 år gamla. Herregud, vi ligger i lä. Det var det som tog dem in i Sveriges yngste mästerkock och ni kan följa dem i TV4 under hela säsongen. Tack för idag, hörrni. Tack. Stort tack. Och tack också, Daniel, för att du kom hit. Tack.